brudar vill åka med. En 745 turbodiesel flera tusen watt i slutstegen. Vi dunkar näven i rostig plåt när vi lyssnar på en hepa låt. Varvregulatorn är satt ur spel. Rör genom huvuden är inte fel. Det är en riktig Volvo Epa och ingen fancy BMW. Med en D24 som råmar fullt med tjejer här bredvid. Man rycker i den dolda spärren. Två lådor blir till en. De spelar ett i högt på stereo och tänder lys med lysningen. Lena från Djursås är hälsad kvar och säger nu är det bara vi två. Ta och stanna epan ett litet tag så att vi kan lysa och nå. Det vibrerar kraftigt i rostig plåt när Lena kryper emot. Hans varvregulator blir satt ur spel och ler och sen minns han väl ingen mer. Det är en riktig Volvo epa och ingen fancy BMW. Med en D24 som råmar fina Lena här bredvid. Man rycker i den dolda spärren. De två blir nu till en. Och spelar LK svagt på stereo och tittar ut på gryningen. Det är en riktig Volvo Epa och ingen fancy BMW. Men det är 24 som råmar fullt med tjejer här bredvid. Man rycker i den dolda spärren.